här hoppas. Så vi inte får folk gå till gränsen som tar oss. Han missade mycket. Kastar du på mig nu? Nej. Yes, you do. Nej, jag studsar kanske lite, men det var så him. Jag kommer kasta in en granat här. Gör det. Han går springa ut på baksidan här. Död. Han dog direkt. Japp, japp. Let's go. Jag råkade sätta 6 gångers på min ump. Eller på min vektor. Nice. Så jag träffade han en hel del där. No bandit, just what? Det är hyfsat i zonen där. Hade han inget? Jag tog lite drickor och painkillers. Behöver du något? Jag har 7-7. Jag hade lite svårt om space, så jag plockade inte upp mer än det. Extended Magta DMR ligger här hos mig. Jag har ingen bon. Okej. Oj, här låg det ett 6-gångs scope som saknade... Kul. Det var helt vitt. Ja just det, jag har sett det. Det här var den tre bästa. Tackar. Du tar först. Vänster med bergen är det mycket folk idag. Vi går in i zonen där på början. In the open. Jag hoppas att det finns någonting här borta. Ja, en låda finns det. Ser du det? Låda framför dig. Vänster framför dig. Ja. Alldeles lagom blickfång. Fortfarande 12 stycken. Det är din tur att ta. Oj, det var framför oss. Mm-hmm. Det var en AVM silent. Nej, inte AVM. Jo. Maybe. Ah, spelbugg ut lite där, okej. Skynda dig nu. Okej. M24. Nice. Vad ser du nyss? Bakom... Okej, stugan, ja. Vänster, en höger. En inne. Han sitter bara på för nu. Han bara hoppar och pikar. Det är utanför igen. Det är de med. Åh, överhuvud. De fick pika hörnan på huset. All right, vi måste gå längs vägen. Och du skjuter bakom dig, skjuter tror jag. Ja, det gör de. SLR. Shit, jag skulle låsa med två gänger. Om han såg mig så måste han se. Jag
träffa honom, så sprang jag i alla fall. Hur fan kan du leva? Ja, han kanske sprang. Han borde vara uppe till vänster om dig. Really? Till den sköt härifrån. Där är det väl en, uppe till vänster. Längre bort. Det är dags att springa i vilket. Vi hittar eller skogsmulle. Håll dig upp på vägen, om du kan. Nej. Jag måste ner i gropen och hila. Okej. Okay. Du är inte i zonen. Det är folk till höger om det, tror jag. Okej. Okay. Ja. Ah! Innan vi är klar. Det var bara lite till. 3 sekunder till. Det hade varit lugnt. 0.35. 45.63. Som sagt, umpen är helt okej nu på sådär små avstånd. Alltså upp till 50 meter ump fungerar bra. Jag har fixat det. Jag dumpade AK för att ta upp M24.